som seglar Fortnite FX i Swiss Sailing Team. Vi är inne på dag 3 av landslagslägret nere i Marseille och tränar på OS-vattnen inför OS 2024. Vi har haft en väldigt framgångsrik säsong, även fast vi inte har seglat tillsammans så länge, och det är vi väldigt tacksamma för. Och vi känner att vi tar med väldigt mycket lärdomar från tidigare kampanjer som vi nu sätter fart i den här nya. För ungefär 2 veckor sedan så tog vi ett EM-silver och ett Open EM-brons, vilket vi är väldigt stolta för, eller över. Och det känns helt sjukt faktiskt att vi lyckades ta den medaljen efter så kort tid tillsammans. Men vi är väldigt glada för det och vill mer. Så att, det känns som en bra start. Här i Marseille så har vi väldigt blandade förhållanden, vilket är väldigt kul. Så idag har vi haft mycket vind och vågor. Väldigt stora vågor. Och många andra dagar så har vi lättare vind, kanske lite mindre tjock och så vidare. Så man får verkligen bli bra på allt för att kunna prestera på det här stället. Än så länge har vi haft, varje gång vi har varit här så har det varit väldigt olika. Så vi var också här i maj. Då hade vi lätt vind i 2 veckor och både svall och lite tjock. Sen vi kom hit nu, vilket egentligen bara var 3 dagar sedan, så har vi haft mycket vind varje dag utifrån med stora vågor. Så att, det blir till att träna det mesta och försöka spendera så mycket tid här som möjligt. Nytt för i år är ju inte bara vårt nya team, utan vi har också nytt material. Ny mast och nya segel. Så att, till skillnad från förra kampanjen så har vi nu segel som är helsvarta. Och förhoppningsvis lite likare varandra, även om vi seglar en One Design-klass så skiljer sig materialet ändå ganska mycket. Hittills så gillar vi ändå det nya materialet. Vi är fortfarande i teststadie och provar mycket nya settings i masten och olika trim i seglen, men det är väldigt spännande och en ny kul utveckling. Och det ser lite coolare ut.